gymgrossisten.com. Don't stop. And you don't quit. Så fort jag fyllde 18 så gjorde jag min debut som professionell och gick en MMA-match i Finland. Och sen därefter, då jag åkte till Greg Jackson. För då åkte jag på min första förlust, min enda första förlust i MMA. Och sen gick jag en professionell MMA-match i USA. Då vann jag den och sen åkte jag till Finland veckan efter. Och vann den också. Och det här var på en väldigt kort period som du gick så många matcher. Vad var det som triggade dig att gå 3 matcher under den här korta perioden? Det var bara 2 matcher. För att den första matchen, då gick jag i 66 kilo. Och jag vägde 66 kilo i stort sett. Och jag förlorade den mot en väldigt rutinerad kille. Sen tog jag en lång period av för att jag kände att jag kanske började för tidigt för att bli professionell. Motståndet jag mötte var mycket bättre än amatör. Och mitt självförtroende, jag har alltid haft väldigt bra självförtroende. Nästan överdrivet bra. Skulle någon säga, kan du ta det story? Skulle jag säga bara, jag skulle inte säga ja, men i min hjärna skulle jag tänka, fan, kanske jag kan göra det. Det är ungefär så jag tänker. Jag tänker, jag kanske får en singel, kunna ta ner en boom, så är det klart. Och det självförtroendet, jag anser att en fighter med bra självförtroende, det är den farligaste fighten. Alltså att möta. Det är likadant som Anderson Silva, han lyckas för att han har självförtroendet. Men efter den matchen så jag åkte på mycket stryk och jag hade inte självförtroende. Så det tog ett tag för mig att hitta det igen. Men när jag var Greg Jackson så fick jag tillbaka det. Eftersom jag körde med väldigt bra killar som var med i VEC. Som UFC fighters. Och då fick jag tillbaka det igen. Och då jag tänkte så här, nu ska jag visa att jag har utvecklats. Och då tog jag 2 matcher på under 2 veckor. Jag bodde hos Hamid först i 2 veckor och sen därefter fick han en lägenhet åt mig och då bodde jag då jag hade inte jättebra ekonomi då och så jag sade mattorna där och de visste inte riktigt vem jag var men jag visste hela tiden att jag visste hela tiden att jag kommer liksom bli bättre och de kommer ta mig mer seriöst. Men de kanske tänkte att jag bara är en helt vanlig fighter som kommer dit, snackar och så händer ingenting. Men jag såg till att jag var på varje träning och började från början liksom och försöka visa fram fötterna och göra bra ifrån mig. Och det var så det började och sen märkte jag att Jocke de trodde på mig och de hjälpte mig. Och sen fick jag bollen i rullning och sen gick det bra. GPG MMA tycker jag är bra eftersom att många har rutin och de vet hur man ska träna, hur man ska få bra kondition,
hur man ska värma upp inför matcher. Små detaljer som gör skillnad. Och sen har vi många bra fighters som man sparringpartners. Så har vi ett gym vi kan köra träningen på, gemenskapen. Sivan, kan du berätta var vi är och vad vi ska göra? Vi är på GBG MMA just nu och igår körde vi hård sparring, så idag ska vi ta lite lugnare. Vi kommer bara köra ett pass idag, de närmaste match. Och Brad ska hålla pads för mig. Det kommer vara små pads så att det är mycket fokus på teknik, slå rätt, precision, rörelse rätt. Efter kombinationerna, vet vad man ska göra, så inte någon misstag. Så ett lätt padspass som Brad ska hålla. You step back, you don't have to move the back leg. It's just the front leg. Okay, so I'm here, I'll throw a jab, and then look. Whoa, whoa. Okay. I don't have to move this back leg back. Okay. It now makes myself out of reach. Yeah. All I need to do is go. Okay. Jab. Jab. See? Jab. Jab. You don't have to make me miss by too much. Jab, I step on the left leg. This leg actually comes a bit further forward. So look, watch. Jab, jab, I want to do it. See this? It's a long uppercut. Yeah, just work off. I'm still into it on that. It's got too much to slide. Now, boom. See? Yeah, this leg goes. You're on them bomb. Just like. Okay. Lean down. Then you have to. Don't drop this hand. Nej,
ju att det är lite volym den här gången i alla fall. Bra! Bra! När jag inte har match så tränar jag lite mer teknik, men det är alltid sparring på morgonen. Eller lite hårdare träning på morgonen. Och på kvällen kör jag kondition om jag skulle haft match, och har inte match så kör jag lite mer teknik. Och sen kör jag en träning på onsdagar, och det är på morgonen. Sen vilar jag förmiddagen. Och sen tränar jag torsdag, fredag hårt. Och sen ett pass på lördagen. Och sen vilar jag hela söndagen. Och det är också någonting jag börjar göra på GBG MMA. Jag la upp träningen bättre och jag börjar vila mer. För att jag tänkte att jag behöver inte vila, men jag märker att man är nedbruten fighter, är den sämsta fighter. Man ska alltid vara frisk och liksom huggen ska vara där. Jag kör lika många pass inför match, om inte mindre. Men jag ökar intensiteten. Det är hårdare sparring, det är kortare vila, det är intensivare, och istället för teknik så kör jag kondition. Och ju närmare jag är på match, så kortar jag passen lite mindre och kör så likt som match som möjligt. Och slutet av veckan, eller sista veckan inför match, så kör jag det mesta deras gameplan. Jag har två huvudcoacher här, och min mentor är Asa Nijai som guider mig lite och som coachar mig också inför mina matcher och sköter mycket för mig, och Joakim Engberg. Kan du berätta vad du tycker är det bästa med GBG MMA, varför GBG MMA har lyckats så pass bra under de senaste åren? Jag tror att GBG MMA lyckas eftersom vi har många bra fighters, och att kunskapen, vi vet hur vi ska träna, och vi har ett bra MMA-game, och jag vet inte om det är tekniken som har så mycket att göra med det, men det är kunskapen och att vi självförtroendet. Jag tror vi tror på varandra, vi tränar med bra personer, så att när vi går in i ringen så tror vi på oss själva, vi har gett allt. Vi är i Nacka och ska träna på Nacka Kampsportcenter, en ny öppen klubb. Och jag ska träna med Jocke Karlsson på ett fighter. Tränat med en gång innan bara, och det vi ska göra, vi ska sparras och han ska få ge mig lite tips. Alcoholic on toilets, I shit blood. Foreign cars, models and stars, life of a rich thug. Mommy told me from weed I would switch drugs to cocaine and hit clubs and deep dish dubs. How would she know unless she hit the clubs? Got a Mac on, back in the 60s with an afro and a platforms. Bopping to the Supremes, smoking joints.